Vi har ingen kontakt med dig för närvarande. Va? För tillfället så har vi ingen kontakt med dig. Ingen kontakt? Så oroande. Vi får inte tag på någon. Men det är ingenting att oroa sig för. Det är sånt som händer. Det kan bara vädre också. Riktiga namn. Det var inte alls hennes riktiga namn. Hon bara kallade henne det. Hon kunde tala, ibland gjorde hon det också, men för det mesta sa hon inget. Inte heller en 7 eller 8 ska jag tro, det är inte lätt att gissa. Hon var ensam och hon mådde inte bra, så vi tog hand om henne och till slut